12-åriga flickor som möts under mystiska omständigheter på Kalmar slott. De kommer från helt olika tidsåldrar. Den ena är drottning Kristina som 12-åring och den andra är Ebba som kommer från 2010. Och så uppstår ett samtal mellan dem som kommer för alltid förändra deras liv och även Sveriges historia. Ja, det börjar ju då med att Ebba kommer till Kalmar slott med sin klass på ett studiebesök. Och så går de runt där i olika salar på slottet. Men sen helt plötsligt så hamnar Ebba lite på efterkälken och blir helt ensam i ett rum, inlåst. Som symbol för egensinnighet och livsmod och att våga leva sitt liv som man själv vill. Men det tror inte jag var självklart för Kristina hela tiden. Det här var ju en otrolig process för henne. Och där tror jag att vår föreställning handlar just om det skedet i Kristinas liv där mycket på något sätt faller på plats eller där hon står inför de här olika valen. Och där kommer då Ebba in med dagens och nutidens men värd. Rummet som vi ska vara på Kalmar slott heter rustkammaren. Vi kommer att förvandla det rummet. Där kommer att finnas massa föremål från olika tidsåldrar. Lite av en skräpkammare. En stor gardäng för publiken. När det börjar finns två musiker som fyller rummet med sin musik. Det finns två skådespelare. Jag beundrar Kristina för att hon verkade ha modet att gå sin egen väg. Att följa det hon trodde på och göra det hon ville. När att se sig själv som ett bra parti för någonting i maktposition eller man kunde köpa till sig olika saker genom ett giftermål med drottning Kristina, så känns det som att det var det hon inte ställde upp på. Hon ville vara sig själv och stå för det hon stod för utan att vara någon förhandlingsvara. Som musiker och kompositör är att få det att kännas att denna tidsresa är fullkomligt naturlig. Att två människor från två olika århundraden plötsligt kan börja samtala.